jag vill förmedla idag från hela världens klimatforskare är att det är väldigt bråttom att sätta in åtgärder för att minska utsläppen av växthusgaser. Jag är 18 år, alltså ganska ung, och alla de här förändringarna som skulle komma, som kommer i framtiden, kommer antagligen komma inom min livstid. Så för mig är det här oerhört viktigt, och jag antar att det är det för alla här, för det handlar om oss alla. Världens 1 miljard fattigaste människor står för bara 3% av den klimatpåverkande utsläppen, men drabbas samtidigt värst av klimatförändringarna. Den största utmaningen som världen står inför nu när den konfronteras med klimatförändringarna och dess följande orsaker, det är att åstadkomma en förändring, en enorm förändring. Vi, jordens barn, har inte hedrat dig precis. Vi har möjligen hedrat fader himmel, men mot dig, moder jord, har vi varit både tanklösa och vårdslösa. Vi måste absolut överge åskådarplatsen och fyllt ut paddeln i utformandet av framtiden. Jag tänkte vi skulle skicka några telegram. Det här är första telegrammet. Till beslutsfattarna vid miljökonferensen i Köpenhamn. Kära makthavare, bli klimatkompisar. Då har ni barnmakt för framtiden. Men veta inte syster klimat. Hon är 1 miljon gånger starkare än vi. Vill ni vara med? Ja! Ja, utmärkt. Det kommer att göra effekt. Blåsippor, lindblommor och kamomill.